hej alla mina YouTube-vänner. Jag vet att det är många som har saknat mina videos. Men det är det att jag har varit på semester i 4 veckor. Så att jag har kommit hem idag. Så jag skålar lite för att jag har kommit hem sedan jag har fyllt år. Jag fyllde i fredags. 31 juli. Så nu är det skönt att vara hemma i Eskilstuna igen. Jag har varit, om ni undrar vart jag har varit så har jag varit på Leksands sommarland. Så skönt att vara hemma. Så har man väl skål lite med Norrlands skull. Skål. Gott där. Men jag får gärna gilla, dela och kommentera den här virusen. Så, men inga hatkommentarer och då tar jag bort det direkt, fattar ni? Men hörs i nästa video. Ha det bra. Hej då!